sorry for garden god. Hans lorder och man är en kar. Och fast han land till skägg har kvar, han är inte nå fejl på mode har. Jag då till mor och far. Jag är ut i världen. Och det här, det får vi jävla inte släpp på. Vi får ta upp ryggen. Han går inte där, han går där. Kappen är vårt liv. Yes. That is special for you. Yeah. Limp på fram och bredes bak. Vi är med Kalles kaviar. Och så glass och med choklad. Som hos hjärta proppen på. Nej, speciellt för att jag vill tala. Jag är deprimerad. Jag var det inte så glad. Det är på engelska. Nej, jag är inte alla. Nej, du ska ha det här, du har det borta. Jag ska ha en ny. Det är alla som har varit med och bondit här nu. Men man måste också få ett kort.
ser man att det är lamm med oss. Det är här. Selbstservice. Yes. Okay. Och Thomas här. Okay. Understellt ist die Nase. Okay.